Hejsan hejsan, nu är det ju äntligen december och folk införskaffar ju sig julkalendrar som de kan öppna varje dag under december månad. Och idag så ska jag då helt enkelt, istället för bara öppna en lucka, så ska jag öppna alla luckor på två kalendrar. Och det här var en videoförslag som jag fick av en följare. Men då gick jag in på YouTube och såg att Gustav och Hanna hade gjort en sån här video. Så att jag antar att den här följaren hade sett dem göra det och ville se att jag skulle göra det också. Så att det är inte så att jag härmar dem på något sätt, utan jag fick den här förfrågan. Och så jag visste inte att de hade redan gjort en sån här video. Men det var en jättebra video. Det kom de på nu själva. Awesome. Bra idé. Och jag tackar för videoidén från följaren, från dem, whatever. Jag har aldrig i mitt liv haft såna här kalendrar där man liksom får smink eller sånt här. Jag har alltid haft så här chokladkalender. Ja, så de jag har köpt helt enkelt är den här. Den är från The Body Shop. Och detta är deras som var billiga, som kostade typ 500 kronor. Och sen så köpte jag även Kicks kalender. Så himla stor. Jag vet inte vad det är i den här från Kicks, men jag antar att det är smink och sånt. Så att jag antar att det kommer vara en del som inte är cruelty free. Men då kommer jag helt enkelt ta och ge bort det till någon som vill ha det. Så jag tycker vi sätter igång. Jag har ingen aning om man öppnar den här. Oj. Men vem? Så jag tänker att vi öppnar typ, vi går lite så här varannat eller något. Jag vet inte. Ska vi börja med The Body Shop? Jag har ingen aning om Gustav och Johanna har gjort den här videon. Jag har inte sett den, men vi kör på bara. Och här är första produkten. Hur ska man få ut den? Det första är ett mango lip butter. Jag behöver faktiskt nya läppbalsam för mina är slut. Så att det var jättebra. Jag tycker vi tar en till här. Här är tvåan. Alltså det känns ju underbart. Det här är ju drömmen att bara öppna alla. Åh, på tal om mango. En shower gel. The Body Shop är cruelty free, vegansk och sånt där. Vi tar Kicks. Den första. Här. Det är extremt svårt att få ut. Hur är det tänkt det här? Det sitter stenhårt. Alltså jag får inte loss den alltså. Vi försöker bända ut den. Vad är det för något? Det är från Kicks egna märke. Och det har jag fan med för att det är cruelty free. Jag vet inte, men jag tror det. Nej men nice, en fin färg. Kul. Det kanske är bara från deras egna märke. Jo men det är nog bara från deras egna märke. Men det är kul för jag tror det är cruelty free. Detta är en face mask. Nice. The Body Shop! 43an. Oj, vad kul! En tvål. Åh, vad gott den luktar. Kolla! Coconut shower cream. Woo. Alltså, det här är svinkul! Alltså, det är så svårt att öppna med. Vad är det här? Men det är en sån här sponge. Som man blöter så blir den mjuk och så kan man typ rengöra ansiktet eller något. Det är nice. Öppna fyran. Detta blir verkligen så här spoilers för alla som har de här. Men. Dry shampoo. Green cotton. Cotton. Vart är femman? Precis vad man behövde. En nagelfil. Vart är sexan? Pink grapefruit shower gel. Okej. Kul. Så. Handkräm. Macadamia nut oil. Men vad härligt. Alltså man typ bryter på riktigt naglarna. Så det är så svårt att öppna. Ett nagellack. En jättefin ljusrosa färg. Jag öppnar vid sjuan. Oh, en till tvål. Den är ett hjärta. Alltså wow, jag kommer... alltså jag kommer älska dem där. Men vad är det här? Det är typ genomskinliga tofsar. Men det kan vara bra att ha. Åttan. Alltså det är väldigt mycket shower gels här alltså. Strawberry shower gel, luktar jättegod, jag har haft det, luktar jättegod, ja bra där. Åttan här. Eye cream. Vitamin C, ja men det är faktiskt nice ändå. Det är så svårt att visa när man öppnar för man måste ta i så mycket för att... Alltså ser ni hur liksom svårt det är? Aha! En eye mask, jag måste, den, jag har faktiskt velat ha en sån här, för att min försvann. En ögonfransböjare. Det är faktiskt bra, det behöver jag. Ja. Whipped lotion mango. 10. Where are you? Åh, snälla säg att det här är topcoat. Snälla. Jag behöver det. Mitt är slut. Ni får ha en sax i beredskap alltså. All in one. Base coat. All in one. Men jag vill ha topcoat. Alltså jag behöver base coat också, men bara inte lika mycket. Jag behövde tweezer, pincett. Vi öppnar tolvan också. Det här är så himla kul. Jag kan inte sluta.
så. Ah, self-tanning wipe. Wow. En sån här puff. Använd aldrig de här, men ja, säkert jättebra. Får börja använda dem i så fall. En tvål, igen. Och den här är en julgran. Åh, den här luktar jättegott. Ah, smink. Jag fick en kajal, nice. Ah, också en sån här sponge som man rengör ansiktet med. Nice. Ja, alltså jag älskar Body Shops handkrämer. De är så fruktansvärt bra. Coconut, nice, jag tror jag har den där. Eller har jag den? Jag har almond kanske, alltså de är så himla bra. Alltså så himla bra är de. Vi går över till Kix och öppnar 16. Jag vill ha lite mer smink av dem. Och en topcoat, ge mig topcoat. Ska vi sänka er lite? Va? Den är tom. Jaha, nej men då, de glider iväg. Hårnålar, ja men det behövs. Det är bra, okej. Öppna 17 också. Det här är ett shower... Va? Shower mousse. Okej, okay. Aldrig hört talas om det, men okej. Okay. Vi öppnar 18. Säkert en nagelfil, ser du som det? Den är alldeles för avlång. För att vara något annat. Dum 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 dum. Oh, yes. Ett till läppbalsam. Detta är Shea. Oh, en makeup remover, kamomill. Fy vad nice, jag behövde sminkborttagning. Alltså bästa. Jag tror det är en till handkräm. Ja, det är den jag har. Yes. Åh, vad roligt. Ska ni ha en handkräm? Köp från The Body Shop. De är så bra. Nej men, en bath gloves. En, två bath gloves. Detta är ett British Rose Instant Glow Body Butter. Oh, ett rött nagellack. Jag har röda naglar nu men det håller på att försvinna. Rött nagellack, det är bra. Ah, men det behöver jag faktiskt. Sån här tofsar som är liksom så här skumsamma. Det behöver jag faktiskt, skitbra. Och de här är också så här smala. De är inte så himla tjocka liksom. Jättebra faktiskt. Jag vill ha lite mer smink. Liksom, where's the makeup? Jag har liksom fått ett läppstift från honom tror jag. Liksom, ge mig mer. Här har vi en day cream. Nice. Hairspray. Okej. Jag använder inte hårspray så mycket men det ser jättebra. Jag trodde det var en borste, men det är en borste, men det är bara en sån här liksom, en sån här tråkig. Det är bra att ha typ ögonbrynen eller fransarna eller någonting. Ah, yes! Ett till läppbalsam. Born Lippy. Detta kanske är ett läppglans. Nej, det är ett läppbalsam. Strawberry. Kul. Ooh. Här har vi en body lotion. White musk. Nice. Och sen så tar vi 24. Nej men oj, vad är det här för någonting? Detta är ett glitter dust. Jag använder aldrig glitter sådana här, men det är säkert jättebra. Nu tar vi den här och tar de sista här. Har vi inte tagit 14 här? Eller 15? Eller 13? What went wrong? Vad gjorde jag för fel nu? Okej, vi öppnar 13 då. Alltså jag vet inte hur det här gick till. Jag har missat massa. Det är omöjligt att öppna de här alltså. Som stackars kids. Blotting paper. Ja men det är bra, det behöver jag. Då öppnar jag 14. Alltså hur kunde jag missat dem? Fattar inte vad som hände. Så himla våldsam jag är. Är det en kajal här med eller? Ja, okej. Alltid de här himla kajalerna liksom. Hitt på något nytt. 15. Ja men det här behövde jag. Det är en sån här en sharpener. Att vässa. Eller en sån här igen, för sån här, ja men den här är bra. Så nu fick jag en till sån här ögonbrynsborste, men den här är mer användbar. För att det är liksom en sån här spoolie och en sån här själv, alltså en borste liksom. Så den här kan man faktiskt använda. Och sen den sista, 24. Hoppas att det är en sminkprodukt, för jag vill ha smink från dem. Eller topplack, vart är min topplack? Ja, ha. Det är en
från Beauty Blender. Ja, det ska bli spännande att testa den. Jag har så mycket grejer framför mig. Och alltså ärligt talat, jag är faktiskt extremt nöjd med alla de här grejerna. Och det var roligt liksom för Kix att det var själva deras egna märke. Så då kan jag använda grejerna. Eller är det kul, för jag kan inte sitta och snacka skit nu. Ja, men det verkar som att det är cruelty för faktiskt. Bara att man ska se upp för bivax, keratin, lanolin och silk. Ja. Nej men alltså jag är faktiskt väldigt nöjd med allting. Och jag ser extremt mycket fram emot att testa sakerna. Och liksom speciellt de här liksom, tvålarna. Det behövde jag. Liksom läppbalsam i mängder. Jag har liksom, vad heter det? Handkrämer. Det är sminkborttagning som jag behövde. Och liksom, ja men alltså, jag är nöjd. Jag känner liksom inte mig besviken överhuvudtaget liksom. Så ja, nej men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi. Hejdå!